Nu går de olika igen, jag fattar inte. Hej då! Jesus! Jag reloadar. Ja. Vänta, Tosca. Nej, det är för sent. Nej! Så var det. Men du har sett en skada, det är en skada här också. Ja, så var det. Men sen, nu blev det sådär igen. Åh jävlar! Det var typ en skit!